Välkommen till järnvägsstationen i Niš, Serbien, forna Jugoslavien. Vi befinner oss här en tisdag eftermiddag den 7 augusti år 2012. Det är min kusin Sladja. Här är hon. Ja. Brankica, min kusin Batitas fru. Och Milica, deras dotter. Vi har promenerat här runt en stund i stan och Sladja har visat oss runt de gamla fabrikerna. De jobbade där min far jobbade och nu är vi här för att vila ut. Och sen har det varit väldigt hett idag så har vi druckit lite vatten också. Jag ska resa mig upp så får vi se hur det ser ut här. Den här järnvägsstationen invigdes... Hur går det för dig då, Mitch? Sladja tror att det här järnvägsstationen öppnades någon gång på 60-70-talet. Här står det någonting på skylten om att 24.11.1977. Det var då den här järnvägsstationen färdigställdes. Eller första stenen lades för järnvägsstationen, hur man nu kan tolka det. Så här ser det utanför järnvägsstationen. Ganska lugnt med passagerare. Här nere har vi ett gammalt, hederligt ånglokomotiv. Vi ska ta med oss skylten också här. Ekspresni voz zastava Čelakovo, malo krsno Rakovici, Beograd, stoji na prvom kolosiku. Ekspresni voz zastava Čelakovo, malo krsno Rakovici, Beograd, stoji na prvom kolosiku. Za ovaj voz može prijeti brzo voz. Ja, då avslutar vi här. Jag spelar tisdagen 8 augusti tror jag det är. Gagarin som spelar in det här. Klart slut.